allihopa! Alexander här, markchef på Sigtuna Hem. Just nu befinner vi oss på Rosersberg där vi har anlagt en ny lekplats. Och det är en av flera nya som vi håller på att anlägga här i våra områden. Och vi är här för att kika lite grann hur det blev. Och bakom mig så ser ni bland annat en av våra nya lekutrustningar. Och det blev jättebra tycker vi. Det är gummiasfalt som fallunderlag, nya sittytor och lite nya lekutrustningar. Där har vi ett lekhus med kombinerad rutschkana för småbarn. Och bakom så ser ni den här fantastiska snurrgungan som används mycket. Vi har också gjort lite plats för de vuxna att sitta här medan barnen leker. Och det finns också en mindre sandlåda. Nu är vi på Tingvalla där vi har gjort en del upprustningar. Och det är ju med de här upprustningarna av bostäder. Så vi börjar med det och sen kommer marken efteråt och så bygger vi lite nya gårdar. Och här bakom mig så är den senaste som är färdigställd. Den gjordes förra året. Och då har vi byggt lite nya uteplatser och en ny lekplats bland annat. Och just nu så visar den sig med sina höstfärger. Väldigt trevligt och vi ska iväg och kika på nästa projekt som pågår just nu. Nu är vi på Tingvallavägen 22-36 och det är då nästa steg av de här gårdsupprustningarna som vi håller på med. Och här har man varit inne och fixat först lägenheterna och nu följer gården efter. Och bakom mig så ser ni det som ser ut som ett slagfält. Men det kommer att bli nya uteplatser och nya lekplatser för våra hyresgäster. Så ta en kik!